året efter att ha besegrat argentinaren Guido Pescia i sista kvalmatchen till Wimbledon. Kvalkungen Ymer vann med 3-1 i set och blev därmed den första svenska herrspelaren i Wimbledon sedan Robin Söderling 2011. Nu fotboll. Svenska U21-landslaget är vidare till semifinal i EM i Tjeckien. Lika matchen mot Portugal igår gav Sverige också en OS-plats i Rio nästa sommar. Ännu har Svenska fotbollsförbundet inte planerat kring ledarstaben och spelartruppen till OS, det säger landslagschefen Lars Richt till Radiosporten. Men ett troligt scenario, förutsatt att A-landslaget kvalar till EM i Frankrike nästa år, är att några spelare kan få spela dubbla turneringar nästa sommar. Och Radiosportens fotbollsexpert Rickard Henriksson har en del önskemål kring de tre överåriga spelare som FIFA-regler säger att varje OS-landslag i fotboll får ha med sig. Jag tycker inte man ska låsa sig allt för mycket med att de spelare som har varit med i det här U21-laget men som nu blir för gamla för OS, att det är per automatik är de som ska in. Utan jag tycker man ska tänka kvalitet där i den mån den är tillgänglig. Har man en spelare som Zlatan Ibrahimovic tillgänglig för att förstärka ett svenskt OS-lag, tycker jag helt självklart en icke-fråga att man ska göra det i så fall. Det sa Radiosportens expert Rickard Henriksson och en längre intervju med honom lite senare i kvällens Sportextra. Reporter Rehani Rohani. Och angående där med vilka tre spelare som ska ta en plats i det svenska OS-laget, så kan ni gå in på Radiosportens Facebook-sida och lämna era förslag på vilka tre spelare som ni skulle vilja se OS nästa år. Senare. Sollentuna, kan titta.